Hur många cyklar du har haft i livet? Oj, det vet jag inte då. Det är många där då. Och fy jösses, nej det kan jag inte fundera på knappt en gång. Men det är alltid kul att ha en ny grej. Nu har du tagit ut en ny KTM 400 här. Är det en ny tändning på gång eller? Nej, men det är alltid kul att ha nya grejer. Men det här det ligger en liten baktanke med det här då. Att Rickard då har ju varit skadad nu ett tag här i vinter. Och han ska ju åka 500 eller 450 i krossen. Och då kan det vara lämpligt att han har den här 400 och kör in sig på lite nu efter skadan. Kan åka lite enduro och så det är lämpligt att han har den cykel då. Så kan jag åka när jag vill. Första hitet här, du vill berätta lite hur det var. Du startade längre bak i ledet. Jag tror jag startade sista ledet. Ja, det gick bra. Det var bara knalla på och åka med där. Fick försöka köra om så gott det gick. Men jag har tagit det lugnt då. Var det vädret lite? Nej, men det var ju jättekul att åka. Var de gamla takterna i? Nej, det är det ju inte för då, så det har jag ju kört kortare. Men jag kör det jag kan nu. Men du tog några så du får starta led tidigare? Ja, jag borde ha kommit upp lite längre. Jag kanske får starta ihop med dig nu. Med din fart och teknik ser ut som att du tränar väldigt mycket, stämmer det? Ja, jag tränar väldigt mycket. Nej, tyvärr så blir det inte så mycket nu. Det skulle varit kul att kunna träna mer. Nej, jag lägger ner mycket tid på de här ungdomarna nu. Tycker det är kul att vara med ut och hjälpa dem. Och sen tar jag chansen att åka när jag kan. Du kommer att följa Kalle Sjö under hela VM-säsongen? Ja, inte kanske hela, men i början i alla fall. Jag ska åka med nu till Holland och träna. Och sen blir det Portugal och Spanien då. Sen får vi se. Om man jämför de tre leden Hansson, alltså Hasse, Peter och Rickard. Hur är MC-tekniken och styrkan och kämpaglöden om man rankar Hasse i detta? Oj, oj, oj. Jag var rätt så envis. Det var ju Peter och egentligen. Men vi kanske känner sig, vi kanske är lite alla tre. Men jag tror Rickard har, för i alla fall för krossen har han utvecklat den här nya tekniken bättre än både jag och Peter har kunnat någon gång. Det kanske är taskigt att säga nu när Peter står där, men nej, men så tror jag det är i alla fall. För han är jävligt duktig på att ta fram en motorcykel på alla möjliga konstiga vis och klara sig bra. Så jag tror han har rätt god teknik. Och nu när han har börjat på skolan så tror jag fysiken också är på topp. Eller har varit i alla fall. Nu har han tappat lite, men det såg vi ju. Han, från att ha åkt medelmåttigt i den här Svemo Cup så var han ju med och tog SM-poäng i stora klassen förra året, så det är rätt så askt vandrat i det där gänget. Hansson, ja. Facit nu efter två körda hit. Ja, det var kul. Det gick faktiskt lite bättre i andra. Lite bättre, han kom alltså på 17:e plats. Ja. 19:e första då, så det var ju förbättring med två placeringar. Jag tror det var rätt så mycket förbättring på tid då. Trodde du detta före start att du skulle köra så här pass det bra? Det är kanske ingen, men den hoppas ju alltid, du vet, egentligen vill den ju vara ändå högre upp, men det fattar den ju sen att det går ju inte. Men nej, det, jag tänkte det går nog ungefär så här. 20 kanske, ja. Andra hitet då, så startar du i mitten av startfältet någonstans så där. Lyckas ju ta mig upp lite då, så att det var lite enklare. Och det gick lite bättre också, så det, ja, var kul. Jag hängde med där ett gäng. Vi åkte ungefär lika fort där, så det var riktigt roligt. När man har kommit upp i 67 års ålder nu då, är det något som inte hänger med riktigt? Ja, det är det ju. Jag reagerar ju sämre och jag ser ju, nu kunde inte jag åka med glasögon idag bara för att skvätte så. Och är det bara torrt och fint, då kan jag åka med glasögon under, men nu blir det för mycket imma, så då går det alltså då. Så jag ser ju lite sämre, så spåren och sådär kommer ju lite för häftigt på ibland när det går lite fort. Så det tycker jag är besvärligt. Men du har gjort en hel del fina resultat här runt Klackstorp och Kråkeberget i din karriär. Ja, det är ju fin mark här, så det är kul att åka här. Det brukar gå bra. Tränar du mycket här också annars? Ja, nu har det ju varit förfärligt dåligt ett tag eftersom jag har haft så mycket annat och grejat med, men jag ska försöka ta tag i det här nu i sommar igen. Förra året åkte jag ju knappt ingenting.
Det var lite för dåligt. Det var... Men nu med en ny cykel så här nu. Vad var en 400 här? Var det rätt val? Ja, den går jättebra. Den var en skön cykel. Det var, gick väldigt fint. Jag åkte ju 300 förut. Det tyckte jag också var kul. Men det här, jag tycker det är nog lite skönare med den här. Den kan köra lite mer avslappnat på något vis. Den är precis lagom hoj. Han är som en 450 tycker jag. Det är lite för mycket effekt. Och då far det iväg lite för mycket för mig. Det här är lagom. Där kan den gasa på rätt bra. Och det händer inte så mycket. Eller mycket och mycket, men det är lagom. Är det Tidaholm nästa gång, 14 dagar? Nej, då är jag ju söderöver med Kalle. Vi åker ju på tisdag. Så nu får jag hålla mig lugn på motorcykel ett tag. Kanske kan låna någon cykel i Spanien istället att träna. Kan du med tre ord säga varför MC-åkning är så roligt? Oj, oj, oj. Det kan jag inte göra med tre ord, men en sån här dag, vet, då är det ju speciellt kul att köra. När banan är skapligt lättkörd och solen skiner och fina motorcyklar åka på, så då är det roligt. Men ibland kan det vara roligt med det kämpigt med och en klarar av vissa situationer och sådär. Ja, det finns mycket med roligt med MC-åkning. God kamratskap har vi haft, tycker jag, i de här gängerna som jag har varit med i. Och det tror jag fortfarande finns. Det var lite mer än tre ord, men du sa tack, Hasse. Ja. Nya år kommer och nya tävlingssäsonger. Det vet man aldrig, men vi får väl se. Är jag sugen så kör jag.